Hallå, hallå, det är här och välkomna tillbaka till OCCC. Jag inte heller i det senaste avsnittet för det var typ en minut innan ett lag vann. Men nu har vi i alla fall, den här har hållit på i ungefär en minut. Vi kan kolla på match om ni vill se. Time, en minut och 35 sekunder. Så det är ganska nyligen startat och detta är min nästan absoluta favorit med. Yeah! Det är så vi rullar. Ja, så här rullar vi på hög nivå alltså. Åh, vi har någon där som tror sig. Flytta på dig. Jag måste skjuta honom, förstår du det? Minecraft någonting. Har vi fortfarande någon här? Nej. Gött. jag ska försöka undvika att köra för mycket båg fight för det kan inte vara kul att kolla på. Aj! Det är du din lilla skit. Gött. Okej, så där är det någon som bygger någonting. Jag antar att vi gräver oss ner här. Då ser vi om det finns någon rolig att skjuta på. Nej! Gött! Okej, han är aggressiv. Nu är han arg. Nu är han arg. men inte om vi bara drar ut. Och försöker skydda ner honom. Nej, vi ska undvika så mycket bågskytte som vi håller på med. Bågskytte är det enda jag håller på med i verkligheten av. Ingen fäckning eller någonting, utan jag skjuter båg i verkligheten. Och nej, han har nästan... Nej, han ska hämta två stycken. Han är ju dum i huvudet. Nej! Hur kunde jag dö av honom? Han är ju för duktig. Jag ska faktiskt undvika att ta armor, för jag måste skynda mig mot honom. För han har nog ganska lite liv nu, vad jag vet. Fick lite armar. Har du dödat honom? Ja, du. Det gjorde du. Tack. Jag skulle gärna vilja ha lite mer armar. Om man kan få det. Kan du möjligtvis ge mig lite mer armar? Eller du kanske? Okej, det gick inte för han hoppade ner, men naja. Du kanske kan ge mig lite mer armor. Man tackar, du gav mig lite till armor. Men du då? Nej! Blev jag tagen bakifrån? Ja. Jag spelar in. Inga problem.
Som jag sagt så kommer jag att lägga ut ett avsnitt per bana. Det som är roligt med den här banan är att ibland kan det gå upp mot en timma. Jag har liksom spelat den här banan någon gång i en och en halv timma. Så det har varit kul om det blir så här aslångt. Nej! Fan. Men i alla fall, om det blir aslångt så blir det roligt att ladda upp. För jag gillar att ladda upp långa avsnitt och jag måste, men inte måste, för då får de stå på hela dagen, för jag är inte världens finaste internet här. Som högst har vi kanske 15 megabits, tror jag det heter. Och det är inte så mycket. Jag har redstone på mig. Nu ska ni sluta busa med min kompis här. Samuel H. Aj! Hur fan slog han mig där? Och det var Samuel H. Fy. Undvik att köra armor, för det tar lång tid. Undvik att fastna i något nät, för det tar också ganska lång tid. Oh. Ni ska inte komma här och tro er. Men just det! Vad sa jag? Exakt. Och ni ska inte heller komma och tro er. Gött. Nej! Ge tillbaks det! Tack! Man tackar. Jag trodde inte att han skulle ge tillbaks det. Hopp, eller bajs. Vi måste ta de här jävlarna. Jag tror det bästa sättet att ta dem är att låtsas som om man inte är där. För då vågar de gå ut från sitt... Nej, lime wool, de har fått en. Så då kan... Och är detta lime eller green? Det vill jag gärna veta. Det är... Oj. Ursäkta. Jag stör. Men detta är... Green, oj. Då ska vi... försöka ta de här. Detta kan bli svårt. Kan bli mycket svårt. Men om vi inte tar dem så kommer de få oss. Så vi ska väl försöka. Äsch. Så vi måste tillbaka så att inte de klarar det. För om de får green wood så kommer de vinna. Nej! Vad gör du där? Du vill inte vara där. Okej. Vi måste få dem att inte passera. Och där har vi den. Ursäkta, jag tänkte bara... Jaha. Jaha, vad fan drog han då? Där. Ja, självklart, men... Vi skadade honom i alla fall lite, så vi kan ta honom igen.
Gött, fick vi lite armor också om vi hoppar upp här och lånar det här. Trevligt. Nej! Hur ser det ut där borta då? Har vi fortfarande några unga där? Oj! Fy fan! Usch vad det är trist. Nej! Jag är inte fast i sådana här hela tiden. Hur går det för er då? Har ni fått fast någon jävel eller? Där har vi en, okej. Okay. Jag ska försöka låtsas att det inte var den här, så om ni tillåter det så är det okej. Så vi ska göra så där, så kommer han förmodligen ta den vägen. Och sen upp där och göra. Är han en hashtag? Noob. Var det han som skrek you noob? För det var ju Samuel. Samuel ser man överallt tydligen. Nej, det är inte Samuel som är där. Okej, jag litar på er, ni kommer ta hand om honom. Om ni inte gör det så är ni usla. För ni är typ 5 pers och han är en. Okej, de är typ 3-4 pers. Oj! Aha, vad hade du räknat med då? Aj, okej. Arka måste dö. Snälla ser jag att Arka dör. Jag blir så glad när jag säger att Arka dör. Nej, Arka lever vidare. Och där kan vi inte sätta block. Nej. Men Arka måste dö. Arka måste dö. Arka måste dö. Oj, där trillade någon. Tack. Ja, ännu mer. Så trevligt. En iron ring. Nej! Ge tillbaks den! Men vi fick ge det på hans bil. Och en green wool, men green wool hjälper inte för skit dock. Arkaman igen. Jävlar vad han är OP. Om någon kommer förbi så är det kaos. Vi kanske ska bygga upp en mur här. Arkaman, du ska dö. Fattar du det? Nej! Nej! Men jag fick i alla fall hem på Arkaman. Det är jag nöjd med. Okej, upp. Det verkar som att alla servrar laggar lite mer i 1.6. Bra du. Jag går på honom. Okej, det kunde ha gått bättre. Jag antar att jag ska göra armor. Så jag har någon chans i alla fall. De får inte komma förbi. Vad som händer.
Om de kommer förbi så är de när vi kör då. Okej, jag tror att vi kan försöka. Nej, det är Samuel va? Såg jag rätt? Det var Samuel, men han är död nu så. Men det var Arkeman. Eller? Yes! Vi fick en sån där, vi fick en sån. Nu har vi OP Armor, för den där är så jävla protection-aktig. Åh, vi kan skaffa ännu mer saker här. Den vill jag gärna ha där. Och så sen hade vi en till som var. Den kanske du tog. Yes. Okej, du gav mig Strange, tack. Nu verkar inte vara några röda där för tillfället. Men jag känner att vi har ett ganska starkt undertag. Där hade vi en grej. Strange potion. Fler jävlar kommer in för att ta oss. Det är Arkeman! Vad fan! Han är någon sorts cheater. Aldrig att han kunde fått ett så bra svärd. Han tog mig på två slag och jag hade väl fullt liv, eller nästan i alla fall. Han hade ett vanligt stensvärd. Men jag fick hem på honom. Men på något sätt hackade han det, så långt vet jag. Eller så hade jag skit lite liv, men inte så det. Jag tror att om vi springer runt här och tar dem bakifrån så har vi mer chans. Okej. Jag vill gärna ha dem. Det gick ju jättebra. Och de skyddar sin kompis nu så. In. Åh, han är så kär, han är så kär. Hur mycket liv har han? Så. Har ingen kista att lägga saker i. Vad gör den då? Sådär. Och så lägger vi ut de här fina kistorna. Sådär. Och så lägger jag in all min armor. Och tydligen en stack sandstone. Där verkar det vara ganska aktivt krig. Inte längre. Åh, det var en sådan. Åh, fy fan. Han kom att attackera mig bakifrån och ändå äger ut honom. Eller nästan, jag hade hälften av livet kvar ungefär. Okej, då ligger vi lika igen, gött. Hur länge har matchen varit? Den har varit i 20 minuter. Okej. Så det verkar bli en ganska rolig och lång video. Nej! Att han dodgar den utan att veta om den. Skicklig. Hm.
Den drog det du inte. Åh, att han överlevde. Åh, vad du har tur. Men, nej. Men han dog i alla fall nu, så det är lugnt. Lite tur hade han. Jag skyller på inspelningen. Och tur. Jag vet att det inte är jättebra att göra. Jag är ingen. Jag brukar vara en bra förlorare. Tycker jag personligtvis. Men... jag vet inte varför jag inte var det nu. Nej, han håller på att pona oss. Det är inte pona. Jag vet knappt vad pona är, så jag kanske inte ska använda det ordet. Så. Han hade Lion Woo. Det har han ingen nytta av. Okej, jag tänkte lägga in dem. Eller den. Är det tänkt att Spring ska vara så här buggig, eller är det bara att den är kodad på ett nytt sätt, typ? Att man... okej, strange. Kanske var det en sån han Arke hade. Jag vet inte ens vad jag sa. För jag avbröt mig själv. Och nu glömde jag vad jag skulle säga. Men ja. Whatever. Yes, jag fick i alla fall honom. Så då, jag är nöjd. Jag dödade honom i alla fall. Och blev avputtad av samma som jag dödade. Yes. RPG Maker. Är det vad han nu? Någonting liknande. Vad gött att inspelningen inte lagar så mycket. Jag ligger ändå på 30 fps. Så det var trevligt. Arkaman är duktig. Jag ska nästan kolla upp vad han har för stats på hans sida. Vågar man? Jag kommer att bli upptäckt. Så. Fint. Tror ni vi kan stealtha oss bort dit? Det tror jag. Men... det blir svårare på grund av alla dessa speedbuggar som finns i 1.6. Här tror jag dock inte vi kan ställa oss. Lika enkelt. Ska vi ge det ett försök? Om han inte upptäckt oss är han blind. Eller så kollar han inte neråt. Det kan också vara ett alternativ. Så vi gräver oss hit. Det går inte. För det är en obsidian. Men jag gör i alla fall så att vi kan stealtha i lugn och ro. Vart är vi? Där har vi deras bas. Trevligt. Så jag ska kolla här. Hur de har byggt. Okej, så vi ska hit. Sådär.
Jag vet inte vilket håll vi ska ha, för jag vet inte vilken som är purple och vilken som är pink, men vi ska ha till pink. Så vi får se. Men i alla fall, jag tänkte straffa mig så långt jag kunde här. Och detta är inte bra för mitt hjärta kan jag säga, för jag klarar inte av att straffa. Eller att smyga mig så här. Det är inte bra för mitt hjärta. Jag har inte märkt någonting vad jag vet, så det är ganska gött. Så tror jag att jag ska göra sådär. Och sen sådär, så tror man att jag har gått ditåt. Om någon ska hitta mig. Snart kommer jag väl till Bedrock, exakt. Exakt vad jag tänkte. Hur ser det ut här uppe då? Jag ska sätta en sån där. Okej, det ser ganska lugnt ut. Men då provar jag inte där. Okej. Så det verkar gå ganska bra. Jag ska bara snabbt göra så. Och så stänger jag och sätter mig. Verkar inte så. Nu kanske jag har möjlighet att se, nej, för det var en stor jävla vägg där. Jag tänkte att jag kunde se vilken färg det är jag på väg till. Dock har jag ingen armor, det kanske jag borde ha tänkt på. Så jag är helt körd även när jag får min iron armor chestplate. Detta blir stealth på väg nu. Okej, han upptäckte mig. Sluta bugga. Okej. Okej, jag kan inte gjort något. Jävlar, det är inte bra för mitt hjärta att stöfa. Okej, det är en svenne, vad säger man? Det är en vän. Oj, sökt upp igen. Kan inte du försöka skjuta honom i båge? Okej, är det en av oss? Wow. Nej! Okej, vi har lite armor här. Mina fina kistor. Okej, det gick inte. Okej, så pink victory moment. Victory monument kanske. Jag tror det är victory monument. Men i alla fall, vi kan stå och skjuta på dig här. Nej!
Okej, den här videon blir väldigt lång. För jag tror vi håller på i över en halvtimme. Slash match. Yes, exakt över en halvtimme. Fan vad jag är bra på att uppfatta tid. Eller inte, men... Ah, ja. Hej, jag följer efter dig. Är det okej? Okej. Nej, vänta på mig. Det är bättre om vi är ett team. För då går det bättre. Här är jag ganska körd. Är detta åt rätt håll? Där har vi pink, så vi är åt rätt håll. Kan man få några med sig? Eller kan man få er att dra? Jag ska nog äta för det är solider och han vet att jag är här. Det här känns inte bra. Det känns ännu sämre. Jag måste kunna fly. Okej, om du ger fan i mig är det bra. Oj, stackar. Ni kan faktiskt komma ner här, det är ganska lugnt här faktiskt. Men varför tror ni jag gör någonting? Vågar inte komma hit. Spooky. Okej. Så kan hon ju också göra. De tror jag är en av deras. För när man duckar så är det svårt att se namn, color. Name color. Gött. Och ingen såg. Nej. De har slapp sig, yes. Då är det inget vidare smart att ha
hoppa ner här i vilket fall. Men de... Åh, det här är inte bra för mitt hjärta. Men okej, ni bygger vidare. Då tar ni förmodligen uppmärksamheten av dem. Kan jag skjuta ner dig så länge? Det gick sådär, men okej. Jag får inte avslöja min position. Tack för armaren, men jag behöver den inte riktigt. Det verkar som att ingen här riktigt vet om att jag är blå. Och där har vi en till blå, så här borde det vara helt okej. Inga rör eller någonting. Okej. Kunde ha gått bättre, men det gjorde det inte, så... Usch. Tack för en chestplate, det värmer. Folk inte göra mer. Vad har vi här då? Aj, du. Okej. Okay. YOLO! Nej! Jag vill inte alls shut off the world, vad fan. Det var ganska tydligt när jag hoppade ner här. Tack. Och så skriver folk saker. Varför skriver folk saker? Ni behöver inte kolla igenom Skype. Det är min Skype. Vad har jag för ljud? 9, okej. Det är fint tal. Jag tänkte att jag går lite här. Om det är okej för er. Ja, tidning ska jag ta på igen. Men jag tänkte att jag gör med er här lite. Om det är okej. Hej du, vad heter O'Brien? Log. Nej. Kommer jag låta mig hitta honom? Det är på gränsen verkligen. Nej! You may not break or place blocks in the void. Hur fan ska man kunna breaka blocks in the void? Hur tänker de där? Du vet möjligtvis inte om det, men du har ändå... Nej! Okej, jag dödar honom. Jag är nöjd. Så jag hämnades innan han hade skjutit ner mig. Det är bra.
Och om jag inte har helt otur så ligger sakerna kvar. Gött. Ja, du behöver inte bry dig om mig, för jag tänkte inte bry mig om dig, så jag ser ingen anledning till att du skulle bry dig om mig. Så, varsågod. Det var så lite. Ja, jag räddade dig, men nej, okej. Okay. Tacka inte. Du skulle ha dött annars. Men okej. Okay. Jag förstår dig. Gör inte så mycket om man dör. Du skulle ha dött om det inte vore för mig, men okej. Okay. Varsågod. Jag ska ta lite vatten här. Annars kan man ta där, men jag vill inte. Hur länge har du på nu? Typ 40 minuter va? 42 och 56. Okej. Okay. Ganska nära gisset ändå. Jag vill inte vara här. Jag vill upp i tornet. Det var därför jag tog min vatten. Så om jag skulle få komma med er upp i tornet så hade det varit trevligt. Tack! Okej, okay, Red Team won. Så vi förlorade. Men tack för att ni har kollat på detta avslutande avsnitt. Så prenumerera för mera, så ses vi i nästa avsnitt. Vad man nu tänker göra. Hej då!